Varmt välkommen Anders W. Jonsson, förste vice ordförande för Centerpartiet. Tack så hemskt mycket. Anders, det här med alla människors lika värde, det är vackra ord som kan vara lätta att uttala, men vad innebär de i praktiken för dig och för Centerpartiet? Ja, för Centerpartiets del är det väl till och med det som inleder vårt idéprogram. Så att det har varit lite grann en stjärna att sträva mot under partiets historia. Och det här är ju någonting som måste vara ständigt aktuellt i vardagen, i alla beslut vi fattar. Därför att det finns väldigt mycket kvar att göra innan vi har ett samhälle där alla kan leva på lika villkor. Och inte minst funktionshindersrättsrörelsen är ju en viktig del i det. Och lite kort, Anders, hur håller man det här perspektivet levande genom dagsaktuella frågor, genom kriser som de vi står mitt i nu med kriget i Ukraina? Hur får man upp, hur levande gör man de här frågorna hela tiden? Ja, hos oss är det här en fråga som hela tiden finns aktuell, oavsett vilken fråga vi diskuterar, stor som liten. En av de stora diskussionerna igår i riksdagen, det handlar ju om hur vi ska se till att de som har vad man kallar sällsynta diagnoser ska få rätt till de här riktigt otroligt effektiva läkemedlen. Det var en stor debatt i riksdagen och där var det en väldigt, väldigt viktig fråga för oss i Centerpartiet att se till att även om man har en diagnos som är väldigt, väldigt ovanlig ska man ha rätt till de absolut bästa läkemedlen. Pandemin var en annan sak där det verkligen ställdes på sin spets och det vi såg att många inte alls fick tillgång till den sjukvård de hade rätt till. Både människor med funktionsnedsättningar, äldre, sådana som inte behärskade det svenska språket. Krigets Ukraina är ju fruktansvärda scener man ser idag och inte minst när man ser hur människor med funktionsnedsättningar drabbas stenhårt. Så att det här är någonting som finns i stort sett i alla politiska diskussioner. Jag försöker tänka efter, finns det något område där det här inte finns med? Vi har lite svårt att komma på något. Och det är också för oss så viktigt det här att de här frågorna de måste vara en del i politiken som helhet. Det här är inte ett särskilt kapitel, utan det här är ett perspektiv som måste finnas med överallt. Och Anders, du har redan varit inne här på vård och hälsa som är ett av de samhällsområden som jag tänkte vi skulle diskutera här idag. Och du nämnde pandemin själv. Vi har 2 år av pandemi bakom oss som du själv sa har pekat på sårbarheter och begränsningar inom vården. Och vad gäller personer med kroniska sjukdomar så har det bland annat inneburit att man inte har fått nödvändig rehabilitering och habilitering och så. Lite kort, vad skulle du säga, vilka är de viktigaste lärdomarna som vi kan dra av de här 2 åren som vi har bakom oss och hur kommer vi att vara rustade inför nästa vårdkris? Ja, för det första en positiv lärdom tycker jag är att februari 2019 när pandemin precis drog igång, då var det så många olyckskorpar som sa att intensivvården i Sverige, den kommer att haverera. Vi har alldeles för få platser, det här kommer aldrig att gå. Och tänk hur fel de hade, beroende på att när man plötsligt gav makten till sjuksköterskor och läkare inom intensivvården i Sverige så gjorde man en helt fantastisk omställning av svensk sjukvård och kunde på väldigt kort tid hantera det här. Och det tycker jag visar som just här att när man inte är inne och detaljstyr utan faktiskt ger makten till de som är verksamma i sjukvården och låter dem fatta besluten, då kan det ske underverk. Det var en positiv slutsats, en negativ slutsats. Det tycker jag är hur människor på dels våra äldreboenden men också våra HVB-boenden, också människor med en utländsk bakgrund,
hur de definitivt inte fick den vård de behövde. Och jag ser som en av de stora uppgifterna nu, det blir att fundera på hur ska vi organisera boenden för människor med särskilda behov, oavsett om det är äldre eller människor med funktionsnedsättning, så att de kan få tillgång till den bästa möjliga sjukvården där de bor. Det ser jag som en otroligt viktig lärdom att ta med sig. Mm. Också den här fyrkantigheten som jag upplever, att det bestämdes plötsligt att ja, men bor man på äldreboende då man prioriterar, då ska man få vaccination så fort som möjligt. Och så kom ju omedelbart signalen, ja men de som bor på HVB-boende, nej de är inte prioriterade. Och det gick som inte att ändra på. Och den som dessutom är lite förankrad i verkligheten vet ju att det är ju inte sällan de här boendeformerna är bredvid varandra. Så jag vet ju många kommuner där sa man, vi löser det där. Det är klart, självklart att vi ger till alla som finns i de här lokalerna, oavsett vad orsaken är till att man har boendet. Mm. Jag tänkte, du nämnde här att vården ändå klarade av det, IVA-vården klarade av det. Men inte minst de som arbetar inom vården själva har ju vittnat om de här marginalerna. Man går på knäna, man gjorde det innan pandemin och man gör det i allt större utsträckning efter pandemin. En del har till och med lämnat vården, sjukskrivit sig för att det är för tungt och så. Så den här sårbarheten som pandemin så tydligt ändå har visat på, hur ser du på den? Och lite kort, hur ska vi vara bättre rustade nästa gång så att vården också räcker till för alla och inte bara för det allra mest akuta? Jag tror aldrig vi kommer att kunna organisera sjukvården i Sverige så att man utan prioriteringar kan hantera en pandemi med de fruktansvärda konsekvenser det får. Jag tycker också att det är så att jag jobbar ju själv i sjukvården, så att jag var ju väldigt mycket uppe i det här. Och det, mina jobbarkompisar som var i intensivvården, det de sa det var det att det här med att jobba 12 timmars pass, det kan vi hantera. Men det de upplevde som fruktansvärt, det var ju den här etiska stressen. Att stå bredvid en människa som man vet är döende och inte kunna jobba ihop med den personens familj, utan hålla fram en mobiltelefon så att de ska kunna ge en sista hälsning eller någonting sånt. Och det är många som jag känner så upplevde som det absolut tuffaste, det var just den här etiska stressen. Därför att i sjukvården är vi så vana vid att man jobbar inte bara med en patient, man jobbar med en hel familj. Och plötsligt försvann det verktyget, och det var en fruktansvärd upplevelse för många. Men sen var det ju så här också att pandemin satte ju fingret på en del problem vi har haft i svensk sjukvård under ganska lång tid. Det handlar om bristen på vårdplatser, vilket gör att man får stanna alldeles för länge på akuten. Man blir en överbeläggning eller så vidare, patientrisk. Också bristande tillgänglighet, stora problem med primärvården, att vi lyckas ha kompetensbrist i sjukvården trots att vi har fler läkare och fler sjuksköterskor än de flesta andra länder. Så att det här satte också belysningen på ett antal saker som vi har att ta itu med nu efter pandemin. Mm. Och du nämner själv här primärvården, och det här med hur primärvården ska organiseras är ju någonting som också har diskuterats länge. Och regeringen har nu lagt fram förslag till en ny primärvårdsreform som ni i Centerpartiet också var med och drev på och fick igenom inom ramet för januariavtalet. Det är en omfattande reform med många detaljer. Vi har ingen möjlighet att gå in på dem nu, men lite kort. Varför är den här reformen så viktig för er? Och på vilket sätt kommer den att främja sånt som kontinuitet och samordning? Det här är ju någonting som inte minst Funktionsrätt Sverige får höra mycket om via sin organisation, att det här är någonting som brister. Nej, men i alla länder så primärvården är ju som basen i sjukvården, och i Sverige så har vi haft stora problem med primärvården. Och inte minst då det här med bristen på kontinuitet, vilket jag tror
framförallt har drabbat människor med funktionsnedsättning. Det här att man hela tiden träffar en ny läkare. Och det gör ju att vi har problem med effektivitet. En tysk läkare träffar 30 patienter per dag. För de känner sina patienter sedan decennier tillbaka. Men en svensk läkare hamnar ofta i det här att det är nya patienter hela tiden. Så kontinuitet, rätten till fast läkare, det som är nyckel i det här. Och det tror jag kommer att vara oerhört viktigt för människor med funktionsnedsättning. Därför att alla människor är unika, men om man har en funktionsnedsättning är man särskilt unik i sjukvården beroende på att man har ett antal saker som gör att sjukvården blir mer komplicerad. Och det är klart för den gruppen att ha en fast läkare som känner mig, som känner min funktionsnedsättning, som känner de sjukdomar jag har drabbats av och är lite grann expert på mig och mina sjukdomar. Det tror jag kommer att betyda oerhört mycket för att höja kvaliteten för den gruppen. Men Anders, kommer den här, förlåt jag avbryter, men kommer den här reformen verkligen att garantera det, att man har en fast läkarkontakt? Ja, det är själva basen i reformen. Sen är det ju det att det fattas många läkare i primärvården. Så att det är ju inte så att bara för att vi om några veckor stiftar en lag i riksdagen som ger alla den här rättigheten så dagen efter kommer det att vara så. Men däremot blir det jättetydligt för regionerna att de måste organisera primärvården så att det här blir möjligt. Och vi ser redan idag att ett antal regioner har tjuvstartat och har nått ganska långt dessutom. Så det här är en viktig del i det som jag tror är viktigt för människor med funktionsnedsättningar. Men en annan viktig del, det är ju digitaliseringen. Därför att om jag har en funktionsnedsättning, en sjukdom, syndrom som är väldigt ovanligt, så har jag dels behov av kontinuiteten hos min egen fasta läkare i primärvården. Men jag måste ju också kunna ha den här möjligheten att digitalt kommunicera med de främsta experterna på just det. Har man blödarsjuka, hemofili typ A, det är klart då ska man ha en fast läkare i primärvården som kan jättemycket om det. Men sen ska man också via digitala möjligheter då, kunna kommunicera med de främsta experterna på området i Sverige. Så att jag ser ett antal saker i primärvården och inte minst för människor med funktionsnedsättning som kan komma att innebära att vi får en betydligt bättre sjukvård för den gruppen, därför att det har inte varit bra. Anders, du konstaterar detta själv inledningsvis att hälsan är sämre för den här gruppen som lever med funktionsnedsättningar. Och det är allt från depression, diabetes, övervikt, också att man får diagnoser senare vad gäller allvarliga cancersjukdomar till exempel. Och det gäller även tandhälsan som även den är sämre bland personer med funktionsnedsättning. Hur ser du, eller hur ser Centerpartiet på att inkludera tandvården i samma högkostnadsskydd som övrig vård? Nej, det är klart, om vi hade obegränsat med pengar, att finansministern skulle ringa mig och säga Anders, jag har 15 miljarder kronor, du får göra vad du vill med dem. Så då skulle jag nog inte satsa på att i princip göra tandvården gratis för 10 miljoner svenskar. Utan jag skulle snarare använda pengarna till riktade insatser. Och jag ser till exempel för människor med funktionsnedsättningar att där finns det ett antal stora behov. Tandvården är ett av dem, men jag använder hellre pengarna till att se till att förbättra för barn och ungdomar med svåra funktionsnedsättningar än jag ger friska 40-åringar gratis tandvård. Så att det här är en prioriteringsfråga, inte tu tal om saken. Det finns ju en stor tandvårdsutredning som har kommit med ett antal förslag på vad man skulle göra för förändringar. Och många av dem där är jätteintressanta. Så att jag hoppas att den har ju remissbehandlats nu och så vidare. Så att jag tror att den kommer att leda till förbättringar. Men just det här i princip gratis tandvård för hela svenska folket. Ja, den dag vi har obegränsat med pengar. Men jag ser så många andra behov i den svenska sjukvården där jag hellre vill satsa pengar. Vi ska gå vidare. Vi har så många områden vi ska klara av varandra. Och ett är skolan. Även det är tyvärr ett område där som drabbar elever med funktionsnedsättning på olika sätt. Många tvingas lämna grundskolan med ofullständiga betyg. Det fria skolvalet gör det också möjligt
att inom ramen för skollagen neka en elev plats med hänvisning till organisatoriska eller ekonomiska svårigheter. Vilket inte minst drabbar elever med särskilda behov. Hur ser du lite kort på det här med att det fria skolvalet faktiskt inte är fritt och självklart för den här gruppen elever? Nej, men det där, det är inte acceptabelt. Det fria skolvalet, det är elevers och föräldrars rätt att välja skola. Det är inte skolans rätt att välja elever. Och där finns det ett antal saker som vi måste korrigera. Sen måste vi också se till att det blir ett enkelt system vad gäller resursfördelning. Därför att det är klart, för den lilla skolan som tar emot en elev med funktionsnedsättning, då måste de också få ekonomiska möjligheter att göra de ombyggnader som behövs och så vidare. Mm. Jag ser, men det också är som negativa till det nuvarande kösystemet, är det så, som möjliggör det här? Ja, vi tycker att man bör ha ett, i princip ett nationellt kösystem där det inte är möjligt för den enskilda skolan att säga Kalle tar vi men Britta vill vi inte ha. Och där måste man skärpa lagstiftningen. För oss är det viktiga elevens och förälderns rätt att välja, inte skolans rätt att säga nej, nej. Och där finns ett antal saker som man borde korrigera. Men det finns också andra, kanske ännu viktigare saker, och det är att se till att man höjer kompetensen i skolan för att ta emot elever med funktionsnedsättningar och särskilda behov. Och det handlar ju dels om att förbättra elevhälsan, men också se till att det både lärar- och rektorsutbildningar ingår mycket mer av till exempel hur hjälper vi på ett bra sätt elever med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, och hur hanterar vi de här eleverna med särskilda behov. Så där är en utbildningsdel också som är jätteviktig inom lärarhögskolan och inte minst rektorsutbildningarna. Mm, tack. Vi rör oss från skolans värld till arbetslivet. Runt 40 000 personer med funktionsnedsättning är idag långtidsarbetslösa. Dessutom har vi reformeringen av Arbetsförmedlingen, och där har Funktionsrätts Sverige fått tydliga signaler från sina medlemsorganisationer om att det har blivit ännu svårare för den här gruppen att få rätt stöd. Det handlar om brist på specialistkompetens, längre ledtider. Arbetssökande har lämnats helt utan stöd när de fysiska kontoren har stängts och så vidare. Den här reformeringen och också privatiseringen av delar av myndigheten var ju också någonting som ni inom Centerpartiet drev på inom ramen för januariavtalet. Hur ser då du på det här idag? Känner Centerpartiet ett politiskt ansvar för hur det faktiskt har blivit så här långt med Arbetsförmedlingens omorganisation och reformering? Det finns ett antal delar i vad som händer på Arbetsförmedlingen som vi är mycket kritiska till. En av dem, det är ju det här att man har tagit bort möjligheten att träffa en arbetsförmedlare på ett lokalt kontor. Det var ett beslut som myndigheten fattade själva 2014 och plockade bort de lokala resurserna och satsade på några digitala centra. Och framförallt just den här gruppen långvarigt arbetslösa, för dem är det inte alltid så att det fungerar bra med digital kontakter, utan här måste vi komma tillbaka till att det finns lokal närvaro. Jag besökte Arbetsförmedlingen i Gävleborg här i måndags, och de beskrev att ja, förut var vi 500 anställda, nu är vi 250. Ja, men sa jag, det är ju fortfarande 11 500 anställda på Arbetsförmedlingen. Ja, men de sitter på callcenter i Östersund och vart det nu var. Och det här är någonting som Arbetsförmedlingen har hittat på helt och hållet själva. Men var det inte en utveckling som ni hade kunnat förutse när ni lade det här förslaget? Nej, utan det här var ett beslut som fattades av Arbetsförmedlingen 2014. Och vi såg till att det stoppar den här utvecklingen, och har sen också, så länge vi hade ett januariavtal, satt fingret i ögat på Arbetsförmedlingen och sagt att det här måste upphöra. Den lokala närvaron är oerhört viktig. Men sen gäller det också att använda de här
privata aktörerna som många gånger är duktigare på att förmedla arbete. Arbetsförmedlingens roll, det ska vara som att se den här personen som har varit långvarigt arbetslös, vad har den för särskilda behov? Och därefter lämna över till en privat arbetsförmedlare. Vi ska ju inte glömma att det är de som är duktigast på att ta emot människor med funktionsnedsättningar. Det är de små privata företagen. Mm. Och det man beskriver som problemet oftast därifrån, det är ju det att vi får inte klara besked från Arbetsförmedlingen vad som gäller om vi tar emot den här kvinnan eller mannen. Men är det här en förändring som ni kommer att driva och som ni då kanske känner ett särskilt ansvar för i och med att ni faktiskt drev på frågan om reformeringen? Att rätta till de här misstagen som har då blivit? Ja, och orsaken till att vi har drivit på det här, det är ju det att Arbetsförmedlingen har inte fungerat under lång, lång tid. De har varken kunnat se till att arbetsgivare får tag på arbetskraft eller kunna hjälpa människor som har varit långvarigt arbetslösa på ett bra sätt. Och där ser vi att att plocka in privata aktörer är ett jätteviktigt sätt att se till att det här fungerar bättre. Så den delen vill ni hålla fast? Den delen kommer vi att få, men just nu har vi ju ingen möjlighet att påverka det här. Men efter valet hoppas jag att vi kommer i en situation där vi kan styra upp det här och se till att Arbetsförmedlingen verkligen förmedlar arbete för de människor som av någon anledning har varit långvarigt arbetslösa. Det är det de är till för. Anders, när vi pratade om skolan så sa du att någonting som ni vill förändra, det är något som jag uppfattade som ett slags kunskapslyft. Att höja kompetensen och kunskaperna kring elever som lever med funktionsnedsättning, behöver särskilt stöd och så vidare. Och det här med att sprida kunskaper och samarbeta med civilsamhället som har de här kunskaperna tänkte jag att vi skulle prata lite grann kring nu. Och det här kunskaperna finns ju inte minst inom funktionsrättsorganisationerna. Men de senaste 15 åren så har det skett en successiv urholkning av statsbidraget till funktionsrättsrörelsen trots att här finns en kunskap som allt mer efterfrågas. Vad vill Centerpartiet göra här för att stärka förutsättningarna för funktionsrättsrörelsen i Sverige? Och är ni beredda att höja statsbidragen? Ja, det borde vara så för civilsamhället och inte minst för funktionsrättsorganisationerna att statsbidraget fungerar som det gör till statliga myndigheter. Det vill säga det räknas upp i linje med ökade kostnader i samhället. Det ska inte vara som det har varit hittills, att det ligger stilla på en nivå och så plötsligt har det legat stilla i 10 år och då gör man ett lyft. Utan det här bör vara på samma sak som man räknar upp anslagen till de statliga myndigheterna till exempel. Så kan man se det här som ett löfte från Centerpartiet att kommer ni i regeringsställning så är det här någonting som ni kommer att driva, frågan om att höja statsbidraget? Ja, det är definitivt någonting som vi kommer att driva beroende på att vi ser både civilsamhället och framförallt funktionsrättsrörelsen som en otroligt viktig del i att ytterligare komma vidare i att se till att det blir bra villkor för människor med funktionsnedsättningar. En del av den här kunskapsinhämtningen är ju också att analysera konsekvenser av beslut efter statliga utredningar och så vidare och se vilka konsekvenser får det här för funktionsrätten. Hur ser du på det då? Hur vill ni inom Centerpartiet stärka det här arbetet av att titta på de faktiska konsekvenserna? Nej, men ett av de viktigaste sätten att se till att någonting händer, det är ju att man faktiskt mäter och tittar på vilka förändringar har skett. Ta inom skolan till exempel, där vi inte ens har en bra uppföljning på frånvarostatistiken. Det bör man ju se till att det fungerar. Och likadant vad det gäller det här området, att det måste vara nationella uppföljningar där man inte kanske i realtid men väldigt snabbt kan se vad är det som är på väg att hända. Det är ett jätteviktigt instrument i politiken. Det handlar inte bara om att titta på nya lagar och ändringar i budgeten, utan det handlar också om att kunna följa upp vad blir effekten och inte minst kunna jämföra sig med andra länder, för det är ju
oerhört värdefullt. Mm. Och det är någonting som inte gör sig tillräcklig utsträckning idag. Den typen det av kan jämförelse. Vi bli mycket bättre på. Mm. SCB har ju fått ett undersök, Statistiska centralbyrån, ett uppdrag av regeringen att förbättra uppföljningen och statistiken inom för personer med funktionsnedsättning. Tycker vi är ett bra beslut och vi hoppas det kommer någonting vettigt ut av det. Mm. Vi har exakt 2 minuter kvar. Jag tänkte att vi väldigt kort skulle bara benämna ett väldigt stort område. Det handlar om det här med principen om en universell utformning av samhället. Det vill säga att från början i mesta möjliga mån skapa ett samhälle där alla får plats och skapa tillgänglighet. Att det finns liksom inbyggt i samhällsbygget. Och du, Anders, sa att det här är liksom det här med jämlikhet är principen för Centerpartiet. Mm. Det här har det ju pratats också om länge och man har satt upp mål hela tiden som sedan inte har kunnat efterföljas. Vad vill Centerpartiet göra för att konkret driva på och snabba på den här utvecklingen så att vi verkligen får ett jämlikt samhälle där alla får plats? Ja, dels kan det handla om lagändringar, men det är framförallt kommuner och regioner som har de här frågorna. Och där tror jag det är väldigt viktigt att man ger dem stöd och har ordentliga uppföljningar så att man ser i vilken mån man följer den här väldigt viktiga principen. Därför att det är först när man följer upp och ser resultat, det är då man också kan påverka utvecklingen. Mm. Bra, med dessa ord Anders så tackar jag dig så mycket för att du var med och samtalade här idag. Stort tack och tack för alla er som har följt den här sändningen.